vad är det du ser i Eksjö? Vad händer? Ja, frustrerande människor. Alla det som brinner, det är ju Eksjös hjärta. Det är Eksjös själ som håller på att gå och förlora. Den här trästaden då? Den gamla trästaden, ja. Ja. Har du någon uppfattning om hur många byggnader som har tagit fyr? Kan inte mer än vad du pratar då, jag ser inte, vi kommer inte in till, men det är ett par tre byggnader mellan två brandväggar. Brandväggen är ju längs med, inte på sidan. Jag vet inte, jag kan inte gå in i den tekniska här, för de har inte 100% koll på. Vad säger folk där? Ja, det är frustrerad över att brandkåren inte kan vara snabbare, exakt. Ja. Söker frivilliga hjälpa till? Ja, men det får vi ju inte. Jag vet ju, jag har ju själv försökt det idag. Ja. Hur många man ser du som jobbar med det? Hur mycket folk är det där? Cirka 60-70 brandmän. Det är bilar och brandmän överallt. Polis, ja.